inget vi ska lägga på YouTube och vi har gjort. Men ni ser på vänstersidan här. Det är alltså bokstavligt talat mil efter mil efter mil. Och det står still. Jag fattar inte vad de sysslar med det här landet. Och inte en jävla kotte tror jag har sett på ett vägarbete. Det är ingen som jobbar. De drar igång en massa vägarbeten och stänger ner hela Tyskland. Sen så skiter de i att jobba. Du ser, det är helt sjukt. Stackars de som sitter i här med barn i bilen. Ja, guten Morgen, om man säger i Tyskland, tror jag. Jag är inte bra på tyska eller några språk. Jag pratar inte ens flytande svenska, som ni har märkt. Det är tidigt på morgonen här nu och jag har försovit mig ändå. Klockan är typ... Vad fan är det så kolla? Klockan är 8 och jag vaknade jättetidigt. Typ vid 5 eller någonting. Men det var för kallt ute. Det var ju typ bara... Jag kommer inte ihåg vad det var. Jag kollade på öar. Men för kallt för att köra. Och med de kläderna och det jag har på mig så klarar jag att köra i alla fall 18 grader ett tag. Sen blir det för kallt. Men några timmar kan jag köra i 18 grader utan problem. Men blir det kallare än så går det inte. Då behöver jag andra kläder. Så jag gick och la mig igen. Så tänkte jag sova en timme till och så vaknade jag nu. Så, och det är för att jag vill komma iväg tidigt idag. Och förhoppningsvis slippa lite trafik. Men jag ska plocka upp mina grejer här nu så syns vi om en stund när jag sitter bra igen. Vi ser om Bettan startar idag. Det gör den nog. Ser ut att det inte blev något material uppladdat på molnet igår. För er medlemmar. Men det är tyvärr så med hotell-wifi. Och jag vet inte varför det är så. Det bästa är när man tar typ privata boenden eller privata mindre hotell där de liksom har ett vanligt wifi. Som man har liksom hemma. Då är det aldrig några problem att ladda upp. Och jag provade till och med att dela ut mitt internet från mobilen som en hotspot. Dela ut wifi men det gick inte att ansluta ändå. Jag vet inte varför de gör så. Av vilken anledning liksom. När man kommer till ett hotell så vill man väl kunna använda alla funktioner man har med ett vanligt internet tänker jag. Men vad fan vet jag. Så vi ser mobilen ladda. Jättefint, jättebra hotell faktiskt och billigt för att vara Tyskland. Måste jag ändå säga att jag betalade 1000, ja det såg ni där igår, med typ 1000 spänn. Lite överkant tycker jag kanske för ett boende bara, men det blir bra. Ja, nu så har jag slagit in lite mindre vägar här, tror jag. Och så har jag slagit in en liten byhåla som ligger nedanför Hamburg. Så att jag inte ska komma in i de där jävla vägarbetena igen. Så jag får passa på att be er tyskar om ursäkt. Det var inga snälla ord jag hade att säga om er igår, kan jag säga. Nej, skämt åsido. Skämt åsido. Tyskland är ett fantastiskt fint land. Är det. Jag har ju ändå kört väldigt mycket småvägar i Tyskland och varit ute
på alla möjliga konstiga ställen och det är jättefint och tyskarna är väl hyfsat trevliga sådär. De är lite hårdare tycker jag nästan än vi svenskar så här. Men det är jättebra. Men jag gillar inte trafik, vägarbetena. Ja, nu så har vi, jag kör 80 nu. Jag hoppas inte det brusar för mycket. Ja, nu har jag ett litet problem. Jag vill ju, eller jag har inte något problem. Jag har semester och jag har inte bråttom. Det är bara att jag vill inte slösa bort dagar av min semester och pengar av min semesterkassa i Tyskland. Och det kommer jag aldrig mer göra. Jag kommer aldrig mer köra över Danmark och Tyskland när jag ska neråt på jordklotet. Jag kommer aldrig göra det mer. De gångerna jag har gjort det så har det varit precis samma sak. Köer, trafikstockningar, irritation, frustration. Allt på en samma jävla gång. Däremot har jag åkt igenom Polen. Jag vet faktiskt inte hur många gånger jag har korsat hela landet alltså. Vi har gjort det med familjen när vi varit ute med bil och semestrat. Och vi har åkt igenom flera gånger med motorcykel och det. Och det är det absolut bästa landet att ta sig igenom skulle jag säga. Jättefina vägar. Typ allt är nybyggt. Jättetrevligt folk. Polacktjejerna tycker jag är lite dryga. Typ så här. Men jättetrevligt. Billigt. Nästan ingen trafik. Det är bra hastighet på vägarna. Så det blir Polen hem. Jag kommer inte köra genom Tyskland hem i alla fall. Det är ett som är säkert där. Det blir Polen eller typ Estland eller någonting så får det bli en jävla färja hem. Och därför jag åkte genom Tyskland och Danmark nu i detta året. Det var för att, ja, för det första så vet ni att jag planerar ju oftast inte. Och jag hade inte planerat nu heller. Och så sket sig alla mina planer jag hade och sen efter hunden blev opererad och operationen gick bra så då åker jag och så kollade jag vädret och då såg jag att det skulle regna typ varje dag och jag vill inte köra i regn. Det är min semester, min motorcykel, min kropp. Stopp, min kropp. Jag vill inte köra i regn, då gör jag inte det. Ja, jag glömde fan bort vad jag skulle säga. Jo, Polen i alla fall blev det på vägen här. Eller Estland, Litauen eller något. Där det går jävla färja. Jo, jag fick ju borta med väg och det skulle regna varje dag. Så jag hade kunde inte boka en färja. För att då får jag stå och vänta på den. Och så hade det blivit ännu mer sen i väg. Så jag tänkte jag tar bron. Det ska vara så himla bra att köra den här vägen. Och jag kan köra sådana här mindre vägar som vi kör på nu. Jättefina vägar, man får se jättemycket runt omkring så här. Men då har jag typ 13-14 timmar till södra Tyskland. Och jag orkar inte köra 13-14 timmar idag. Så hade det gått som jag hade planerat nu så hade jag ju varit nedanför Hannover och startat dagen idag och då hade jag tagit mig till södra Tyskland utan några som helst problem. Kanske kunde ta typ ett hotell eller Airbnb eller någonting i typ Salzburg eller någonting precis vid Österrike där. Sova där och sen vakna tidigt på morgonen och ta bergspasset då över Alperna liksom. Men jag får se vad som händer här nu under dagen. För så här, klockan kanske är typ, säg att du är framme vid bergspasset kanske vid 4-5
Och det är ingenting liksom. Det tar, vad kan det ta? 2 timmar eller något att köra över liksom. Men då kanske du är där vid 4-5 och så tar det 2 timmar över. Då är du på andra sidan precis lagom till det börjar bli mörkt och så stannar och sova. Men händer det någonting där, då är det ju fan fort alltså. Som det hände för mig en gång, så jag kommer aldrig göra det igen. Så jag åker över ett sånt där jävla stort bergspass, så ska jag göra det på förmiddagen. För allt kan hända. Fan, det är jättefint. För jag skulle vilja kört sådana här vägar hela vägen ner egentligen. Men vi ska till någon liten byhåla nedanför Hamburg här nu. Jag har slått in på GPSen och det tar typ 40 minuter dit. Och gå så stanna och kolla kartan igen. Se vart vi ska ta vägen. Då kanske gå och köra mindre vägar en stor bit av sträckan utan att det tar massor med extra tid. Men jag är inte sugen på mer motorväg. Jag är verkligen inte. Jag hatar att köra motorväg alltså. Enda fördelen med motorväg är att det går fort. Men inte i Tyskland. Jo, det går fort som helvete i Tyskland när det inte är vägarbete. Så fan, konstig korsning alltså. Jag ska väl hit eller? Ja. Ja, nej. Jag ska stänga av kameran här nu. Jag ska spara på lite batteri. Och pinna på en liten bit här nu. Så ska vi se vad som händer under dagen. Och jag låg faktiskt igår kväll och kikade faktiskt på lite på Örnenästet. Jag har varit sugen på att åka dit. Men nu har de byggt en stor jävla restaurang uppe på Örnenästet. Och det som har kommentarerna så är det typ ingen höjdare. Och de skriver i kommentarerna liksom att ska du hit så ska det vara fint väder. För att utsikten uppifrån bergstoppen är det enda att ha. Inget annat än att ha. Det finns typ ingenting att se för de har byggt restaurang och sådär. Och det är flera som har skrivit det. Typ inte mycket att se. Typ kanske en rolig grej att kika på om man har vägarna förbi sådär. Men det är utsikten man vill ha. Och utsikt, det behöver jag inte. Det kommer jag få så det räcker och bli över ändå. Så jag vet inte. Jag vet inte fan. Det kanske blir något annat. Vi får se. Jag känner att jag vill göra någonting i alla fall nu. Detta är min 3:e dag. Och jag har inte gjort ett jävla skit förutom att bara suttit och malt och kört. Inte kommit någon vart. Det måste vara något jädra kall med Google Maps eller någonting. Jag har kollat alla mina inställningar. Så jag har inte satt med ChatGPT igår och kollat där. Jag har gjort något fel eller någonting. Och det har jag inte. Det finns inget jag kan ändra. Och liksom jag har kört ett par mejl eller någonting här nu. Och först nu har den slutat tjata om att jag ska vända, åka tillbaka hela jävla vägen och ställa mig sist i kön i vägarbetet och stå där hela dagen. Den vill det på riktigt. Jag har bara ignorerat den och kört och nu så blev den ny rutt. Och grejen är att den vägen också som den vill leda mig till på motorvägen, den är avstängd. Och det finns inga skyltar därifrån till något annat som leder vidare trafiken. Utan man bara kör vidare och sen så helt plötsligt så börjar det bli skyltar igen Hannover. Ja, tar du dem, men då blir det omledd tillbaka till början av kön igen. Och så gjorde jag 3 gånger i år. Men nu har den slutat 28 i alla fall. Det är bra. Och det kanske är värt att ta en extra dag i Tyskland liksom och få köra sådana här vägar istället. Det tar dubbelt så lång tid för mig. Men ingen stress, lugnt och skönt. Och skulle det vara ett vägarbete på sånt här ställe så går det ju säkert att pipa ner någonstans liksom, bara på någon liten skogsväg eller fan vad som helst, eller ett jävla gärde eller fan.
smita förbi liksom. På motorvägen var jag verkligen inboxad. Vissa sektioner av motorvägen var liksom normalbredd, så där kunde jag ju slinka mig igenom. Men på många ställen var det så här provisoriska jävla vägbommar och skit uppsatt. Så gick inte ta sig emellan någonstans. Så jag stannade bara och slog in en ny destination på GPS. Jag slog in Nybering. Och du vet det, 10 timmar dit, 50 mil. Och då är jag typ lite mindre än hälften, eller lite mer än hälften ner i landet bara. Men detta är vägar utan motorväg. Jag tror det tar 5 timmar 45 minuter på motorvägen. Men slår jag in motorvägen här nu och får upp rutten. Nu syns det vägarbeten. Det gjorde det inte igår, jag vet inte varför, men det är fullt med vägarbeten hela jävla vägen ner. Så det går nog kanske till och med fort att köra den här biten. Men jag tänker köra en bit här nu i alla fall. Och så, för det är jättefint. Alltså det är fan som att köra genom en nationalpark. På riktigt. Det är mycket vilt här. Jävligt mycket vildsvin och sånt kan jag tänka mig. Så man får köra lugnt och fint. Som jag alltid gör. Jag tycker faktiskt att jag kör jävligt bra. Jävligt duktig. Visst, jag bryter lite trafikregler ibland. Jag är inte Guds bästa barn. Jag kan gena lite upp på en trottoarkant. Så här kanske förbi en kö. Det skiter jag i. Men jag kör inte vårdslöst. Det gör jag inte. Jag kör säkert. Och där det finns plats. Jag är fortfarande ute på Vischa. Jag har inte kommit så jättelångt. Klockan är typ 9. Och så ser jag om jag hittar något att äta. Och jag lovar, jag ska ta mig in i affärer och sånt här. Men i Tyskland är ju ingenting att se där, eller? Det är precis som hemma. Eller ska jag ta med? Ja. Nu blir det ju fan upp och ner när jag har kameran så här. Men det går att vända det i redigeringsprogrammet säkert. Ja, perfekt. Här har jag frukosten med. Ja, det är bara rejsbalken. Ja, sant. Ja. Ser ut som en leksaksbutik. Kanske finns det någon sån här flagga eller klistermärke här faktiskt. Om jag hittar den någonstans är det nog i den här butiken. Jädrar massa pyssel och knåp och sånt.
Hello. Min dotter hade älskat den här butiken. Det hade nog blivit hennes favoritbutik. Hon älskar sådana här ställen med massa jävla krimskrams. To speak English? Just a little bit, yeah. Yeah. Do you have like a sticker, sticker souvenir or something with the German flag? With the German flag. Yeah. Oh, To put on the bike. on a bike. Yeah. Um, This size, not so big. I can ask her. Moin. Habt ihr Aufkleber mit einer Deutschlandflagge ungefähr in der Größe? Ein Aufkleber? So ein Sticker? Bandkleber? Nee, ich spreche ein bisschen Deutsch mit Kindern. Einen Moment. Haben Sie wieder keine? Ein Sticker mit einer Deutschlandflagge. Jana, komm mit. Gehst du mit Alina? Vielleicht im Rahmen Follow her. Thank you. Einen Moment. Ich gucke. Yes. Yeah, I follow you. Also? I want the Germany flag. Yeah. Vi kan hjälpa. Tack. Här kanske det kan ligga något. Ja, jag bara ser efter. Nein. Aber das ist letzte Waren mit deutsche Thema. Okej, danke. Vi gick nej på det. Det borde ha funnits här. Det finns säkert här. Vi går och köper något och käkar. Nej. Maybe. Did you look inside it and send? Yeah, I will go and look Okay. and buy some breakfast. Thank you. Maybe a fan shop or something. Yeah. Thank you. See you. Här så vi köpa frukost. Men det tar vi efter. Jag har varit inne. Ist doch normal. Jag ska gå in här och köpa en Monster. Men jag pausar kameran nu för filerna blir jättestora. Det är jättejobbigt att ladda upp detta så. Jag hade glömt plånboken i motorcykeln. Inte bra.
Hallo, een Laugenspitz Schinkenkäse. Ja, mit Käse. Zum Mitnehmen. Ja. Und dann noch was dazu? Ja. Nein. 40 sind es dann. Den Beleg dafür? No, it's okay. Dankeschön. Eine kleine Schinkensmörgås. Monster. Plånbok. Så jag ska inte äta riktigt än, utan jag ska göra det när jag har kommit liten bit längre. Men jag behövde en bensträckare nu, så nästa scen är ifrån GoPro i alla fall. Fan, jag får vara försiktig med den här mobilhållaren. Den har ju inte pajat, men den känns inte sådär superbra i plasten. Då hoppas vi att det gick att se. Nej, jag vill inte åka snabbare rutt din jävel. Och hinner du inte trycka nej tack, då blir det godkänd automatiskt. Och så blir det vägarbete. Jag har valt den vägen. Den här blåa vägen är full med vägarbete. Hela jävla vägen är fullt med vägarbeten. Men denna vägen har inga vägarbeten. Men den vill att jag ska köra i vägarbetena. Jävla du vet. Förlåt, man får inte säga så. Ja, man hoppas det blir bra. Det jag filmade här inne nu i alla fall. För det var inte jobbigt för mig att filma. Och sen och jag tror inte någon tittade rätt in i skärmen heller. För jag tror inte de märkte riktigt att jag hade den på mig liksom. Det ser inte riktigt ut som en kamera. Eller, det ser ut som en kamera. Nej, det ser inte ut som en kamera. Man är inte van vid att de ser ut så här. Inte vi som är gamla i alla fall. Så hoppas det blir bra. För då kan jag göra så mer överallt. Ja. Jo, rullar vi vidare. Let's rouse. Hej Cardo, music off. Hej Cardo, music off. Men skit det då för helvete. Vad fint det var här alltså, i den här lilla hålan jag åker igenom. Nu vi ser. Fan, ska vi hit eller? Nej, det skulle vi inte alls. Och bara för att jag satte på kameran. Vi gör en liten turist. Får man köra på torget här? Det får man säkert inte. Men jag får för att jag är en turist. Nej, kör jag fel igen. Ja. Jag är vanligtvis inte så. Så när jag kört upp på en liten avstickare någonstans på vischan. Jag vet faktiskt inte alls hur många mejl jag har kommit idag. Jag har jävligt långt kvar i alla fall. Jag ska äta frukost och så studera kartan lite. Ätit en macka. Den var jättegod macka. Riktigt god faktiskt. En av de bättre, men ja, jag har studerat kartan lite och nog för att det är jättefint på de här småvägarna och det, men det är inte hållbart. Jag kan inte köra dem hela dagen, så jag slog in den snabbaste vägen här nu och
jag kommer att bli eskorterad ut till någon motorväg misstänker jag. Men jag har så här scrollat igenom en bra bit ner i landet och det är inget rödmarkerat. Det är ett par vägarbeten men det är inga avstängda filer eller någonting. Så vi får se vad som händer. Och så jag sa innan, jag har ju inte bråttom ett jävla skit någonstans. Jag har all tid i världen på mig. Men semestern är ju inte hur lång som helst och dagarna går. De går jättefort. Jag bara smäller till liksom. Så är klockan så här 4 och då måste man hitta någonstans att bo. Och ja, det är bara att springa iväg dagarna och jag vill inte spendera min semester i Tyskland. Jag vill äta kebappe. Men det är ju så jädra mycket skönare att köra på sådana här vägar liksom. Bara glida fram, njuta egentligen. För det är verkligen jättefint. Och det är bra vägar, det är fin asfalt och det är bra trafik. Tyskarna kör jävligt bra bil. Inga konstigheter. Men det är ju stort landet. Det går ju inte att åka igenom hela så det är bara att köra på. Vi ska i alla fall söderut och jag tänker i alla fall spendera den här dagen åt att ta mig så långt söderut jag kan. Spritse lite gasolin. Det har gått bra på motorvägen faktiskt. Jag har varit ett par vägarbeten som inte har varit med på Google Maps men det har ändå rullat i typ 80 km/h förbi och det har inte stått still. Spritze bensin. Ska vi gå och betala med? Hello, pump 8. Ja, bei der Tankstelle. Bei der Tankstelle. Pump 8. 8. Warte. 13, ja. 8. 8. Tack. Inte fan kan det kosta. Fan. Vad fan stod det? Ah jävlar. 41 euro. Kan det verkligen stämma? Vad fan var det då? Så 41 euro och det stod typ. Ultimate tankade jag det 3 euro liter, över 30 spänn liter. Shit. Det var 400 spänn och tankar har jag. Jag har zoomat ut lite på kartan och då är det så här i några mil igen. Han som åker framför mig där är tysk. I alla fall.
Jag följer efter tysken. Tar sedan dit jag kommer. Jag ser att han är sugen som fan på att sticka förbi här. Men han står och tvekar lite. Och då tänker inte jag ta initiativet. Jag ser man kartan. Det är långt ser det. Herregud. Hur långt som helst. Och nu ser jag varför det här är avstängt. Kolla asfalten. Fan smält. Han är så sugen på att dra ut där så. Och jag ska i alla fall stanna på första bästa ställe och se om det finns någon annan väg. Som inte flera mil kö och vägarbete igen. Och det skulle inte vara något enda vägarbete. Jag kollade det med jävla Google. Lyckades slå sig igenom. Jag har inte filmat sådär jättemycket för det är inget vi ska lägga på YouTube och vi har gjort. Men ni ser på vänstersidan här. Det är alltså bokstavligt talat mil efter mil efter mil. Och det står still. Jag fattar inte vad fan de sysslar med det här jävla landet. Och inte en jävla kotte tror jag har sett på ett vägarbete. Det är ingen som jobbar. De drar igång en jävla massa vägarbeten. De stänger ner hela jävla Tyskland. Sen så skiter de i att jobba. Men ni ser, det är helt sjukt. Stackars de som sitter i här med barn i bilen. Det är fortfarande kö. Jag har säkert kört en mil i alla fall sedan förra klippet nu. Och här har så vi tankar med. Det är helt sjukt alltså. Vet de som sitter i kön här nu, de är inte hemma innan midnatt. Inte en möjlighet. Det rör inte ens på sig liksom. Vad fan de sysslar med. Och let's say. Eller Gestapo heter det på tyska va? Ja, tankar. Ja, nu har jag slått in Salzburg och det är 51 mil dit. Det kommer vi inte kunna. Men skulle vi stanna här nu så har vi 50 mil till Salzburg imorgon. Och det vill vi inte. Så vi ska försöka köra på några timmar till. Om jag orkar här bara fan. Det är segt alltså. Jag har så jävla ont i röven med. Jag har inte fått iron button. Men yes. Jag har stannat på en rastplats och tagit av mig tröjan jag hade under jackan. Nu börjar det bli ruskigt varmt. 30 grader här. Eller det är gött, men inte så jävla gött när man står still på en kokande motorväg. Sen har jag täppt hela dagen igår och hela dagen idag.
Så att det kommit så där jättelångt vet jag känner mig helt förtvivlad. Fattar att det var det är bara vägarbete. Vilken väg du än tar, vägarbete. Är det ingen som jobbar? De bara startar igång vägarbete. Skiter de mig. Jag har 43 mil kvar till södra Tyskland gränsen. Och klockan är 4. Jag kommer inte ta mig ut ur Tyskland idag, men det var inte planen heller. Men jag ska försöka bita ihop och plöja på ett par timmar till. Så då har jag bara 2 timmar imorgon över till Alperna, eller till Flensburg och sen över Alperna. Så det är genomförbart imorgon. Om jag kör 2 timmar till idag så är det inga problem att ta sig över Alperna ner till Slovakien imorgon i alla fall. Kanske till Kroatien. Vem vet. Slovakien är jättelätt. Welcome to Germany! Jag tänkte inte jag skulle filma den här kön för att när jag hade bara tröttnat på mitt gnäll och bilköer, men den har pågått i många mil nu. Så. Kommit en bit här nu i alla fall. Klockan är 10:05 nu. Det börjar faktiskt bli dags att stanna och hitta någonstans att bo. Å andra sidan så är det 2 timmar 52 minuter tills jag är ute ur det här landet. Då är klockan 8. Vi får se. Det hade varit gött att sluppit det här. Jag får fan panikångest alltså. Här har jag 40 euro till. Jag har tankat för 40 euro och typ 30 euro idag. Ja. Klockan är 6. Det är 2 timmar till Salzburg. Jag vet inte ens om det finns någonstans att bo i Salzburg. Men jag tänker att jag ska köra och ta mig förbi München. I alla fall. Och så kan jag stanna typ vad som helst efter München. Tror jag blir bra. Det är sant! Det är inte så långt i alla fall. Det stoppar i tunneln. Står stilla enligt kartan. Vi ser på kartan. Det släpper på här framme sen. En jävla tur. Tänk så hade vi ståendes här nu i flera timmar till. Klockan är liksom redan 6:30. Jag borde ha bokat boende för länge sedan. Borde jag ha gjort. Jag har frångått min egen regel, men jag vill köra så långt jag kan. Och jag vågar inte boka något boende typ vid Salzburg eller lite längre bort ifall. Det är sånt här. Hela vägen kommer jag ju inte dit. Men jag ska ta mig utifrån här nu och så boka någonting. Finns det någonting schysst i Salzburg och kartan visar att det inte är några olyckor eller någonting som kanske. Och ligger ett Burger King här. Jag får gå in och äta där. Och så ska jag se om jag hittar någonstans att bo.
när jag ändå sitter och äter. Här ser ni Alperna förresten. Syns kanske inte sådär jättebra i kameran. Jag är så trött alltså, om ni bara visste alltså. Helt förstörd. Hoppas det finns något bra boende nära. Välförtjänt. Jag hittade ett boende för 1500 spänn, så bara låg 12 minuter bort eller något sånt där. 14 minuter. Jag är så mör. Ja, nu har jag också pratat med skit länge och så har inte kamera helvetet fått på. Skitsamma. 4 minuter kvar nu till mitt hostel. Eller så kanske batteriet hade dött förresten. Jag hittade i alla fall ett litet boende här. Så jag hoppas på det bra wifi. Nu ses vi ner här då. Så här är det nog då. Det här är inga. Ja, men det är ju hemma hos någon. Alla gånger. Jag vet inte, så vi ser vart man parkerar. Om det är där eller. Sådana här boenden är bäst när man är hemma hos någon. Här är det. Så har pakethojarna. Super trevlig ägare. Jag kommer få gå 2 gånger tror jag. Has the reservation? Yes? Yeah. We have it. Good. Please take a quick seat and we have a registration form for you to fill out. Yeah. What we need is date of arrival, departure, your name, address and a phone number and a signature. Yes. Okay. That's all. And signature. And a signature, yes. Okay, Alles gut. that's fine. Thank you. Thank you. You have, I take it, eaten dinner yet when you said you were ordered. Or would you like to go eat something? No, I have just it. I have it. Okay. We have on the weekend from 8 to 10 o'clock breakfast time. What time would you like to have breakfast? I usually don't eat breakfast. Okay. So, You don't... no, it's No, okay. it's okay. Good. No breakfast.
Den obligatoriska house-touren. Stort rum. 2 kuddar. Bra. Och ett badrum. Jättefint. Ägaren här var jättetrevlig. Jag stod och pratade. Han sa att det ska bli jätteåskoväder ikväll. Och efter det har åskat så sa han, då måste du öppna upp fönstren här. För då blir det sån härlig luft. Och det är 30 grader nu. Men efter det har åskat så kommer det bli typ 16. Så då ska man öppna och så blir det jättesvårt och skönt. Men jag ska hoppa in i duschen nu. Nej, jag ska inte alls det. Först ska jag försöka koppla upp det här jävla wifit. Så vi kan ladda upp lite material här. Kom igen. Vilken jävla succé. Det funkar. Så nu kan jag även ladda upp det här materialet ifrån GoPro i natt. Och det betyder att det kommer att ploppa upp 2 nya videos för er medlemmar. Jag ska hoppa in och ta en dusch här nu. Och sen vet jag inte om jag filmar något mer idag, för klockan är... vad fan är det? Vågar jag stänga av här nu eller? Klockan är 8:30. Det blir att duscha och gå och lägga sig för mig nu. Och så ska jag karta lite och planera för imorgon. Men nu har vi så jävla mycket bättre utgångsläge. Och jag är så glad att jag bet ihop och bara kör på. Så jag kommer hit. Annars hade det blivit ytterligare en natt någonstans i Tyskland. Och så... ja, bara ska jag säga på tid. Men nu är jag här i alla fall. Så jag är bara typ en halvtimme eller någonting från gränsen till Österrike. Och jag kan brassa över hela allpasset imorgon tror jag. Över till så genom Slovenien. Så jag tror att jag kan åka till Kroatien imorgon. Men vi får se. Tack så jättemycket för att ni har hängt med idag i alla fall. Och ursäkta att jag var tjurig. Och om ni är tyska så ta inte åt er. Jag är på bättre humör imorgon. Långt in i skogarna någonstans i Haboland bor det en viking med skiftnyckel.